Fredriks pappa ringde på dörren som en besatt. Fick ett kuvert i handen och så stod en stor lastbil utanför. Han var lite orolig för hur jag mådde. Jag var ju ganska yrvaken. Så fick ett kuvert och skulle åka till Ulfusbageri i Motala. Och hämta två mackor som var förbetalda. Gamla takterna från lumpen satt i. Ja, det var ju automat. Det fanns ingen koppling så jag var lite nervös. Men det kändes bra. När jag kom ut på landsvägen sen så kändes det bra. Ja, sen åkte jag med de mackorna till mina svärföräldrar. De tvingade in mig en kopp kaffe och försökte hålla mig kvar. Jag är rätt så hetsig vad gäller tidplanen också. Så jag vill gärna ligga lite före. Vi har ringklockan. Oj, oj, oj. Nu lever vi på 2000-talet. Elström kallar de det. Vilket bra år. 63 ampare eller? Ja, 63 ampare. Tunnelseende och sen bara fokusera. Ja. Carola är A-mål för. A-mål. Det är flera. Du kan alltid skylla på att det här är alldeles för tidigt på dagen. Ja, jag gör också. Gång lite lätt och känner på det så får vi se var du landar någonstans. Ja, främling, så känner jag för dig. Jag ber dig, låt mig få veta. Främling, vad döljer du för mig? I dina mörka ögon en svag nyans av ljus som släpps. Men ändå en främling, så känner jag för dig. Jag ber dig, låt mig få veta. Vem vill du vara? Kan du förklara? Det är för mig. Frisyren, det är så kallt. Stackars barn, snart blir det varmt. Det blir 800 grader. Du kan lita på mig, du kan lita på mig. 800 grader. Du kan lita på mig, du kan lita på mig. Vad finns det kvar med den bygget låg? Den är så 100% effektiv när den tar våra liv. Vi finns ju ihjäl, det är så kallt. Stackars barn, men snart blir det varmt. Ja, vi finns ju ihjäl, det är så kallt. Stackars barn, men snart blir det varmt. Det blir 800 grader. Du kan lita på mig, du kan lita på mig. 800 grader. Du kan lita på mig, du kan lita på mig. Främling, den är jag inte helt bekväm med. Jag tyckte listan var väldigt opassande mig. Det var det tanken. Ja, här jobbar jag då, om ni undrar. Nej, här inne faktiskt. Tekniska verken. Nej, här inne på odlingen. Här. Ja. Grönsaksodlingen. Kogödsel. Jag tror vi ska köra go-kart, det verkar så i alla fall. Annars är det bra skenan över och kniv och sådant. Jag vet inte hur det kommer gå riktigt. Jag tror det är någon som är betydligt tuffare än vad jag är. Den i varje kvalit kommer att få en poäng, tvåan får två, trean tre, fyran fyra och så vidare. Man ska samla på sig så lite poäng som möjligt.
bra. Ja. Nej, men det finns många bra. Daniel är också bra. Han är 600 delar snabbare än mig nu. 600 delar, ja. Han är två i vår tid. Ja. Det är bra. Fan, vad trött det är. A4. Och det blir A5. A6. Så kommer B1 då. Det är en pangling. Jag kräver någon. Du vet det? Erik. Hej, Jonas. Det var väl Motala mot Linköping? Ja, visst var det.